Välkommen till den svenska akademin för norsk tur. Vi vill gärna förstå varför norrmännen har en sån tur med laxen, skidorna och det där med oljan. Det tar 7 år. 14 år att utbilda sig en norsk tur. Här studeras oljeutgrävningar, den största turen någonsin. Kurs i norsk folkdans, tur i skidor och laxturtimme. Studerar du också norsk tur på riktigt? Vi lovar dig 100% chans att få jobb efteråt. Gå in på www.norsktur.se nu. Välkommen till Svenska Akademin för norsk tur.